Dags igen då på Kurbergs YouTube-kanal, Ölkanalen för öllördar. Vi har något från Värmland. Det här är Värmlands brygghus med W, Värmland. Jag har avlägsna släktingar från Värmland, så nu är jag partisk. Ni kommer ge gärna högsta betyg. I alla fall, det är en APA, American Pale Ale då. Kostar 26 kronor, kommer in på hur många procent? 5,6%. En liten burk, 26 kronor, en APA. Fan, det kan inte gå fel. Vi öppnar den. Jo, det blev fel på en gång. Släktingarna i Värmland kan ingenting. Det var bara skoja. Häller vi upp. Ljus, fin pilsnermalt. Bra, precis som jag vill ha mina apor. Por? Apor? Ljus och fin och tjock och fin vit skumkrona, precis som man vill ha den. Ett vitt huvud. Inte alltid, på nejpen om man vill ha dem lite gula. Men här är en jättefin gul... Slightly hazy i bättre färgen, med det stora bubblor, bra skumkrona, vit och tjock och fet. Ser trevlig ut, vi tar och doppar. Ja, vi har lite aprikoser, lite talbar, lite gräs. Lite citrus av något slag. Den doftar ju trevligt, ser trevlig ut. Inga konstigheter. 26 kronor. Värmland. Vi kör. Bra apa. Jävla bra apa. Skriver hon här. Amerikansk Pale Ale. Förkortat APA. Det vet vi. Är en överjäst öl som är mer aromatisk och mjukare än det i det engelska Pale Ale-stilen. Främst beroende på att den amerikanska humlen som används är mer aromatisk och blommigare än engelsk. Ja, den är blommig den här jäveln, kan jag säga. Och den har en bra bäska. Ölstilen uppstod på den amerikanska västkusten i början av 80-talet. I samband med hantverksbryggerierna blev allt mer populära. Kornmalt, humle, jäst. Ja, men jag tycker den här var trevlig. Inga konstigheter. Det är en trevlig West Coast-apa. Och sen... skulle man bygga vidare på den här så skulle det kunna bli en kraftig West Coast faktiskt. Den är så pass välhumlad. Den är så pass välhumlad. Den har en bra bäska. Bra fruktighet. Mycket grapefruktskal. Mycket grapefruktskal. Medelfyllig kropp. Jättebra mouthfeel. Lättdrucken. Lite oljig. Lite len. Jag tycker den här är trevlig. Riktigt trevlig. 26 spänn dessutom, det är solklart. Ja, jävligt lättdrucken. Bra den här. Inga konstigheter. Men som sagt, det är en apa, så den är lite vattnig sådär. Jag skulle kunna vilja ha lite mer fruktighet från den här apan. Kanske lite mer malt. Men för övrigt, helt klart välgodkänt. Så att vi sätter ett sånt betyg på den. Den får en, vad fan blir det? En 7 av 10 på Kurbergs YouTube-kanal. Det var allt för mig. Tack för att ni tittade. Skål.